din armor inte fixad. Ish. På vägen här. Nej. Vart fan är han? Åh, oh, det är bara vi och de kvar. Åh! Oh! Ah, oh, bitch. Åh, oh, han märkte inte dig. Jag är död. Han är jättelåg. Gå för honom. Han har under 5 hjärtan. Men bra, okej, okay, skydda mig. Putta ut honom också. Putta ner en void. Bedrock Edition. Alltså, åh, vad man kan PvP-a där. Råhund. Alltså... Åh, oh, jävlar, vilken knockback. Grön och rosa. Åh! Jag tappade folk. Han föll ner. Jävlar, vilken knockback. You get what you please. We're about to... På riktigt. Den andra. När han... Oj. Har du något annat än ull på den där sängen? Nej. Ha, grey. Så som de trodde att du såg ut. I sexan. Och typ Jolina tyckte du såg ut som grey. Va? Buller. Alltså du vet, den grey. Grey. Ja, hur? Det var inte snällt. Nej, det var ganska dumt av henne. Okej. Okay. Wow. Snyggt. Åh. Oh.